fresh air. Air. Air, hello. Fokus. God dag och varmt välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Alltså jag säger det så ofta nu för tiden. Men jag spelar ju liksom, jag filmar varje dag. Och nu har jag typ kommit in i ett sånt, jag vet inte om det är liksom att jag har så mycket att prata om. Men det är liksom, just det, jag vaknade i morse till en kommentar. Det var någon, jag kan ju inte säga en kille eller en tjej, men jag skulle gissa på att det är en tjej som typ är lite avundsjuk kanske. Nej men jag vet inte, det var en tjej, det var någon som hade skrivit i alla fall. Och typ ofta man vill följa en alkis år 2022 och 2023, jag bara... Nej, men vad fan gör du här då, brorsan? Och alltså, det är flera, för jag la ut här på Instagram och typ så här gjorde lite narr och satte på också en riktigt så här superlåt liksom. Ni vet det jag tänker. Så här, den här personen som skrev, det var ju givetvis liksom anonymt. Då sitter den här personen hemma, kanske inte, vad fan vet jag. Kanske själv sitter hon och ser ett glas vin, nej. Och liksom kommenterar, alltså anonymt. Och det är ju liksom, tanken med den här kommentaren är ju att jag ska bli ledsen. Nu tog det ju noll på mig givetvis. Förstår ni hur tragiskt den här människan är? Om du fortfarande tittar på det här, då blir jag faktiskt glad att du fortfarande liksom stuck to this alcoholic girl. Men soligt så är det bara något litet troll som kanske har ett riktigt jävla skitliv och sitter och kommenterar andras liv. I don't know. Som ni ser så är jag på språng. Alltså, jag har liksom ingen mellanläge. Antingen går jag runt och ser ut så här som skit, eller så liksom sminkar mig och klär mig upp liksom, läsa till tårna liksom. Men det jag skulle säga i alla fall, att idag är det torsdag. Jag är på väg till gymmet. Alltså ni får se till hörni, därför nu som sagt, nu blockar jag. Hallå, fokus. Nej men det jag skulle säga, ni får se till, därför nu filmar jag ju bara varje dag. Men jag vill liksom inte att träningen, att det ska bli hett på något vis. Ja, så att ni får se till om ni säger, men Malin, nu har vi sett att du tränar liksom. Skit i att ta med kameran just på gymmet. Därför, alltså jag gör ju det här verkligen för er skull, alltså att jag tar med kameran vart jag än går. Men skulle det vara så att ni känner typ såhär, vad fan, nu är det för mycket träning, eller nu är det för mycket snack om kost, eller whatever, please let me know. Därför ni vet, mitt förflutna, så är ju det verkligen det sista jag vill liksom. Men det jag ska säga, gud, nu har jag pratat i typ 5 minuter, ska jag sluta prata? Varför älskar jag er? Varför älskar jag den här kameran? Inte just den här kameran dock. Suger fan. Men i alla fall, jag ska på gymmet. Lisa ska också haka på. Så att hon kommer, eller hon är nog redan där tror jag. Hon står och värmer upp på bandet. Jag tar en promenad dit så jag är uppvärmd och klar. Sen ska vi köra ett ryggpass. Sen efter det så ska jag fixa mina ögonbryn på, eller hos Depend. Ja, först hörni, träning. Alltså just nu smattrar det regn i mitt ansikte, jag tror inte ni ser det. Alltså, hitta ett grå eller en gråare jävla stad alltså. Grejen är den att det är plusgrader, hade det varit minus, då hade det varit snö nu liksom. Och det är väl det man vill åt liksom. Jag gick precis på Drottninggatan och alltså jag har typ fobi att gå på Drottninggatan. Än idag, efter ja, men lastbilsolyckan, eller vad säger man, han som körde in i Åhléns. Hur som helst, vi är klara med träningen. Otroligt jävla ryggpass tycker jag vi fick till. Så nu ska jag in i gallerian och fixa mina bryn. Här har ni dem innan, man ser typ inte så väl. Men det är dags, alltså jag känner mig så fin. Det är så kul att vara osminkad också när man typ... Undrar om man ska köra fransan också. Se om hon har tid. Hello gang! Yeah. Gud vad länge sedan jag såg dig! Och där ligger du! Vad gör ni? Gör ni lastbil eller? Jag funderade på om jag också skulle göra det. Ska vi fixa eller styra lite events eller? Ja, jag tänkte det. Mm, jag med. Fan vad kul. Ja men det blir bra. Ja. Jättefint! Varför gråter jag?
Jag tolkar dina motorlade tackar. Du har färgat brynen eller? Nej. Nej, det tänkte jag. Det ser som en albino. Ja, det ser verkligen som en albino. Helvete, vilka mörka ögonbryn och stora. Men nu har det liksom, det kommer massa färg också liksom på huden. Nej men de ser ju liksom extra stora ut nu bara för att det fortfarande ligger på huden. Men satan vad lång tid det tar. Alltså ja, hur länge har jag suttit där? Det är mörkt nu liksom, det är natta. Och grejen är den att efter träningspasset, för jag skulle ju bara göra brynen, så jag köpte liksom bara efter träningspasset, Så köpte jag en sån där shake. Så jag köpte den och så tänkte jag bara att ja men vad fan, det här är ju superlugnt liksom. För jag skulle bara fixa brynen och det tar typ 45 minuter. Men sen bestämde jag mig för fransan också. Nej hörni, det blev långdraget. Nej, men herregud vad trevligt. Clean eating. Har Katrin varit här och lämnat lite gotta? Det gjorde mig väldigt glad. This girl, she needs a shower. Okej, okay, då ska vi se vad vi har fått hem. Fan vad nice, så jag älskar Katrins märke Clean Eating. Vad är det här då? Ah, det här är energidryck. I'm not gonna lie, det är ju verkligen inte i behov av. Proteinbröd, alltså det här är magiskt. Jag tror jag har smakat det här, eller nej. Jag smakade ett vörtbröd som var helt sjukt. Så att det här har jag nog inte testat. Men skitbra, då får man liksom allt man behöver i bara. Så man blandar det typ med vatten. Alltså, hur nice. Ja, alltså jag älskar kakorna. Kolla, små kakor. Alltså, allt det här är ju liksom utan tillsatt socker. Det här är med morot, linfrö, kardemumma. Alltså, you have to try it. Hoppas jag har fått hennes granola. Ja, det har jag! Yes! Älskar hennes granola. Så här har vi den. Äppel och kanel. Alltså hur söt är hon? Hon har liksom bara lämnat det här utanför min dörr. Och jag fick en till granola. Gud, hon har ju inte snålat här. Hasselnöt, det är min favorit. Knäckebrödet, det har ju ni sett att jag har ätit förut. Fast det här är en annan smak. Med kale. Grönkål. Inte mitt ex. Mer knäckebröd. Fan vad nice, alltså det här, gud, men gud vad mycket grejer. Nudlar, just det. De här nudlarna är ju typ med så 0 kalorier, alltså sjukt liksom. Men jag tror det är ganska mycket protein i det va. Mer cookies. Och mer nudlar. Oj, de här var gröna. Det här såg lite creepy ut. Nice, tusen hjärtligt tack Katrin och Clean Eating. Ska vi ta en liten härlig bild och lägga ut här på Instagram då, så de får lite marknadsföring. Okej, okay, jag känner att vi måste äta en kaka tillsammans. Den här åt jag nyligen. Det blir inte den. Chokladen är ju en nyhet. Den har inte jag testat. Så låt oss testa. Varför ser jag så röd ut i ansiktet? Åh, det luktar så gott, jag dör. Nej, alltså de här kakorna är liksom beroende framkallande. Alltså, de är liksom gjorda på glutenfria havregryn, jordnötssmör, torkad kokosnöt, kakao och salt och cikoria rotfiber, vad fan det nu är. Varje gång jag bloggar och typ testar någonting så som jag gör nu, där mina smaklökar liksom, they are fucking dancing, då önskar jag att ni kunde känna det jag kände. Men vet ni vad, hur ni kan göra för att känna det jag känner? Gå på ICA Maxi. Eller Coop eller vart fan de har, men jag vet att de har på ICA Maxi i Härnösand i alla fall. Köp. God morgon, god morgon. Fredag hörni, gud vad trevligt. Jag tänkte visa er resultatet. Därför som sagt, de var ju väldigt, nu har jag bara tvättat ansiktet en gång liksom, så att de kommer bli lite ljusare givetvis. Men alltså hur nice. Och fransarna, det var så länge sedan jag gjorde lash lift. Och alltså, jag kommer liksom inte behöva sminka mina fransar idag. Hur nice. Tänkte att jag filmar så här så kanske man ser lite bättre. Alltså ser ni de här fransarna? Hur fint. Thank you for that. Depend.
Okej, hörni. Klockan är 9:55. Jag har varit vaken sedan 8. Alltså, varför måste jag liksom så bevisa att jag är en morgonfågel, höll jag på att säga. Oj, vilken fin vinkel. Jag tänkte att vi kickar igång den här dagen nu. Jag ska på ett möte, alltså jag la ut på Instagram för att jag har lite luckor liksom i mitt 2023, höll jag på att säga. För att jag vill verkligen jobba hårt 2023. Jag jobbar ju med TV och jag jobbar med sociala medier, jag jobbar med PR, jag jobbar med event. Så att så här, om du som kollar nu kanske har ett företag eller någonting som behöver exponering, eller om ni vill jobba med influencer marketing, whatever, eller om du behöver hjälp med videoredigering, ljudredigering och så vidare, eller TV som sagt. Nej, men som en akademumman, så jag la ut på Instagram och typ så här: jag är ledig för fler uppdrag, typ så här, hit me up. Och då var det en kvinna som skrev, jag tror det är videoredigering hon behöver hjälp med för hennes företag, men jag har ingen aning vad det är för företag, jag är noll på läst, hon har liksom inte skrivit så mycket. Men jag ska vara på Söder om en timme, så jag tänker att vi sätter på oss ett ansikte lite snabbt, fixar håret, hittar någon typ av outfit att ta på oss, och sen så drar vi. Sen får vi bara se vad den här dagen har att erbjuda liksom. Ikväll så vankas middag på Mr. French. Jag ska vara nykter ikväll och har bestämt mig för det, så jävla skönt. Sluta prata nu, nu kickar vi igång den här dagen. Ja. Där höll det på att gå illa, hörni. Höll på att tappa datorn i backen. Jag kan knappt tro att det är sant. Alltså solen är på väg fram. Alltså det är liksom, sky is almost blue. Åh, gud vad glad jag blir. Hörni, jag tar just nu en promenad hem från Söder. Jag skulle egentligen ta en promenad dit. Gud vad den här killen flörtade med mig. Gud, men gud, kan jag sluta? Vad vidrig människa jag blev. Men mötet gick bra i alla fall. Det var på biblioteket live. Jag vet inte om ni hör mig nu för det är en jävla massa trafik. Men det var på biblioteket live. Otroligt ställe. Vi pratade lite om de behöver hjälp med, men dels som jag sa, lite rörligt material för att pumpa ut sociala medier. Men sen behöver de även hjälp med typ lite aktiveringar för att få igång stället. Det vill säga samma sak som jag gjorde på Hallwylska och som jag har gjort nu på Mr. French. Nu ska jag möta Daniel i Sturebaren. Och som sagt, jag tar en promenad från Söder. Nu går jag förbi Mr. French när vi pratar om det liksom. Nej, så att vi möter upp honom. Ska jobba lite och bara catch up. Ni ska inte behöva se mig på gymmet idag. Utan idag är en vilodag. Det är fett viktigt med vilodagar, hörni. Glöm inte eran resting day. Igår jag har du gett mig den låten, är från mig till du som sa att jag var alkoholist. Alltså hitta någon som skrattar mer åt sina egna skämt än vad jag gör liksom. Jag är hemma nu, jag gick direkt från Sturebaren hem, hoppade in i duschen och har duschat håret. Så nu ska jag egentligen bara fixa mig, vet ni, och klippa klart en YouTube-video. Och sen så är det dags för middag. Det är väl liksom typ det. Jag är fan taggad för ikväll alltså. Det var länge sedan jag var ute och minglade. Och som jag har sagt så kommer den här gumman hålla sig nykter ikväll, och även imorgon, tänker jag. Så att, men skulle det vara så, hörni, att jag får feeling, då är det okej. Ska vi inte höra något gitter om det, förstår ni? Gud, och jag är fortfarande luggen. Jag tror jag har valt min outfit. Det är samma klänning som jag hade på julafton, men med en kavaj. I like it. Och i sådana fall kommer jag ha
mitt nya second hand fynd som liksom outdoor jacket, om du förstår vad jag menar. Det här var väl lite snyggt eller? Jag har fått besök. Tjo Kat, alltså du är skitsnygg! Ja, jag har jättemycket smink på. Du vet att de har efterfrågare på kanalen? Berätta mer. Vart är Nicole? Dig och Alexandra har de frågat. Men Nicole, she's still here. Nej, men så att det här får det bli, tänker jag. Ska bara fixa det sista på håret. Och sen är väl vi typ ready to roll. På middagen ikväll så det är en jävla salig blandning på folket. Det kommer vara jag, Nicole, Emily Jonsson, Hampus, hennes kille, en tjej som heter Jennifer. Bojan kommer mest troligt. Han spelar svår, han bara, jag hör av mig sen om jag ska komma eller inte. Man bara, jag vet att du kommer komma. Ja, men han kommer komma 100%. Jag testade by the way Katrins energidryck. Alltså den smakar typ som clean tycker jag. Och det är ju ett jävla bra betyg. Nej men alltså förlåt. Förstår ni varför jag blev så glad över att jag fick en Dyson? Har ni sett mig så här snygg i håret någonsin? I don't think so. Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it is over, over. All that I know is we'll get older, older. So let us dance this night away. Night away. Older. The groove and the light, the flickers. Hon sa nej. Men lyssna inte på Nicole, du ser. Ja, vad du vet. Jag håller på att spela in här. Ja. Ska Bojan knäppa upp en till knapp eller inte? Jaha. Tjenare! Fy fan vad fria killar jag är runt omkring hela tiden. Lilla hos mig. Tack för att ni kom och hälsa på mig, Bojan Djordjic. Jag vet inte hur man säger ditt efternamn. Nej, han bara, jag bara Bojan. Han bara, säg bara Bojan för du vet inte hur du uttalar mitt efternamn. Jag bara, Djordjic. Djordjic. I got it. Ja. Wow. All that I know is we'll get older, older. So let us dance this night away. Och där springer Malin iväg. Hej hej. Och kom hon tillbaka. Feel the air get thinner. I'm standing in a blurry dream. No one else can see ya. Fixa frillan. Hörrni, vi är på Oxid. Jag är så jävla varm och nykter så att jag funderar verkligen på det här nu. Men jag står på riktigt och jag bara torkar mitt ansikte. Lisa bara, alla ser att du svettar när du tar dig sådär. Jag bara, alltså. Hörru, tack så hemskt mycket. Kör försiktigt. Alltså nederbörden nu hörrni. Nederbörden, låt mig uppdatera er. Fan, jag har aldrig velat åkt hem så mycket i hela mitt liv. Alltså, att jag ens var på Oxid, känner jag, nej. Gud vad jag längtade efter, klockan är 2 i alla fall. Så mitt hår. Jag bara stod, ja, men när jag filmade senast, när jag stod inne på toaletten på Oxid. Jag bara, men jag kan inte se ut så här, jag måste dra. Och så bara kom jag ut. Och så bara kom jag ut och så kom jag tillbaka till bordet. En tjej bara, oh my god, alltså jag älskar ditt hår. Vilken volym. Jag bara, jag tänkte be om en snodd eller något. Det här håret ser inte okej ut. Hörrni, fan, alltså jag är så klar med den här kvällen. Jag har haft jättetrevligt. Men längre än 02. Alltså det är fan det längsta. Nykter, då är det fan det längsta 02. Det är min regel. Jag säger det nu. Hörrni, vi ses imorgon. Puss. Alltså jag hade liksom gått och lagt mig. Och så ringer Lisa, hon bara, SOS, jag behöver hjälp. Jag bara, okay. Så jag kliver upp, jag bara, fan jag är lite hungrig ändå. Så jag kokar nudlar. Och så Lisa bara, vad jag kommer till dig nu, vill du ha donken? Jag bara, ja det vill jag. Med cheeseburgare, men vänta. Och samlad vatten. Sen vill jag ha en extra cheeseburgare. Så det var som hände. Lisa bråkar med dem på donken. Hon äger. Jag lovar.
Jag har människor som kommer hit på helger som är liksom människor som kollar på McDonald's och är okej. Får jag reda på att han är så här dryg igen så kommer jag sparka han. Bara så ni vet. Och jag äger McDonald's så på olika Barkeby Bromma. Bara så ni vet. Så. Det här är ingen skämt. Bara så ni vet. Det här är ingen skämt. Och jag äger vissa McDonald's här, så jag vill inte veta om du har med. Jättebra. Du känner inte för att dra en lite mer realistisk lögn eller? Jag ska låta. Jag ska se hur länge hon inte fattar att jag filmar. Vänta. Vänta. Hallå. Fokus. Driver den där så. Lisa, hela drycken är ju här i påsen. Nej, alltså den här är literally tom liksom. Nej men Lisa, de är helt dränkta i vatten. Det här är det enda. Var de enda pommesen? Nej, det är mer älskling, du har ju hur mycket pommes som helst här. Ta ett bett. Men har du smakat med? Nej. Visa hur man smakar. Okej, vet du vad? Jag ska med en strippask, vad heter det? Ja. Ska jag sätta på musik eller? Nej. Okej. Okay. Filma. Jag filmar. Hallå? Malin? Ja. Är du strippan? Skjut mig. Du är strippan. Skjut mig. Du är strippan. Och du har betalat mig va? Ja. Låt mig få valuta för pengarna. Vad har du bakfickan? Är det en vape eller? Är det min vape? Strippa här. Är du okej eller? Jag har aldrig sett dig så full vad som händer. Klockan är jättemycket. God morgon hörni, från en pigg Malin. Vet inte hur pigg tjejen är inne på toaletten, vi får fråga om de kommer ut. Vi har lite brådis, idag är lördag. Jag kommer avsluta den här vloggen någon gång under dagen. Men nu ska vi iväg och käka ramen och dumplings. Alltså det finns ett ställe som heter, hallå, mormors dumplings som ligger på Söder. Där man då får liksom, alltså det är ramen och sen så är det dumplings i. Alltså, det bästa av två världar om ni frågar mig. Så att jag och Lisa har precis klätt på oss. Tim Pang har Anis bil igen, Porschen. Jag kom på att jag filmade inte den. Oj, de är utanför. Så att han har den Porschen igen, för Anis är i London tror jag. Så att vi ska åka med den nu. Men fan, nu måste jag borsta tänderna. Hur fan mår du? Stod för underhållningen igår. Här står Porschen. Tjena boys. Ser ändå lite fräsch ut eftersom man har gjort brow och lash lift liksom. Lisa, hänger du med? Jag är med. Jag har också gjort brow och lash lift. Så fin Tim. Okej, då ska vi se det. Det är där 58 filmen. Vi ser. Åh shit, alltså det ser inte mycket ut för världen utifrån. Men alltså hörni, this is gonna be insane. Du driver. Det är öppet. Du skojar. Nej. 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 Ja. Åh shit vad lätt. Gud jag blev så ledsen. Du är min bror, min bästis, min bästis bästis. Vart är mina nudlar? Nej, det är ingen nudlar. Tog du starkt också? Nej men ta lite. Får man inga nudlar här? Du har inga nudlar. Nej, det kommer räcka med de här. Du fick inga nudlar. Jag trodde det var nudlar i.
Nej, jag är jättebesviken. Ja, mamma, vi vill beställa nudlar också. Ja, vi får göra det. Vi gör det. Måste ha nudlar. Nej, så vi gör det på riktigt. Ja, hundra. Ja. Ska man ha elen här inne i köttet? Tog du också stark? Nej. Smart val. Hur fan ska man ha elen hela där? Tog du stark? Nej, ja. Smakar jag min då? Nej, jag vägrar. Men snälla. Kan jag få pinnar, snälla? Dunder stark var det. Alltså, jag gillar ju stark, men det här var jävligt stark. Det kan du ju erkänna. Mm. Det här var riktigt nice. Den här är stark. Fattar du hur stark deras är då? Fina, har du nudlar i en... Har du ramen nudlar också? Nudlar? Ja. Okej. Nej, men jag vill. Men det kommer komma fler dumplings också. Nudlar, wow! Superkär. Ja, lita på henne. Men det här är ju samma som... Hon sa på kinesiska, hon var tyst. Ja, lita på henne. Okej då. Okej, hörni, we're back home. Och jag sitter och sminkar mig, som ni kan se. För att jag jobbar ikväll och har ett sällskap på Mr. French som behöver tas hand om. Det är en del som är ute ikväll liksom, så jag vill väl vara på plats och försöka få dit folk helt enkelt. Jag har typ glömt hur jag började den här vloggen. När började jag den här vloggen? Hur lång är den? Ska ni med ikväll? Eller nej? Jag tror fan den är för lång alltså. Hörrni, tack för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera, likea och kommentera. Så ses vi helt enkelt om några dagar. Puss, kram. And I love you. Don't you ever forget that.